Hallå där! Hejsan, hejsan! Idag ska jag faktiskt berätta om en dröm jag drömde förut. Ja, men fortsätt. Det låter intressant. Ett tält i en skog. Okej, jag är i tältet. Försöker sova. Var är spänningen? Den kommer. Så jag ligger och sover på mitt maskulina sätt. Och så kommer in en björn. Så här borde man ha reagerat. Och springer iväg i skogen. Men tydligen så är jag inte rädd för någonting i mina drömmar. Jag kommer ihåg att jag tänkte, fan vad drygt. Varför skulle den drygt. Ungefär så som man tänker när väckarklockan väcker den. Fast i detta fallet var det en stor jävla björn, okej? Men när det kommer en björn på det där viset, då tar man ju bara nackgreppet på den och håller i tills den svimmar. Och sen när den har svimmat, då går man ut i skogen med den och kastar ut den där den kom ifrån. Det var så jag gjorde i drömmen. Och sen låg jag där i tältet och försökte sova. Och sen tänkte jag, där fick du björn. Kommer in i mitt tält, kastar jag ut i skogen. Och nu ligger du där avsvimmad med stjärten i vädret. Och sen vaknade jag och kom på att hade det där varit på riktigt här hade jag dött.